Hej, svensk fantaster. Det är egentligen torsdag kväll. Men jag tänkte att ni skulle få en liten dikt till fredags eftermiddagen att börja helgen med. Så jag har en bok här som heter Svensk dikt från Trollformler till Lars Norén. Så det är riktigt gamla dikter. Riktigt gammal poesi och det är nyare poesi. Och jag tänkte läsa en dikt av en poet som heter Nils Ferlin. Som faktiskt är den första svenska poet, diktare, som jag minns att jag hörde. Det var min pappa som läste Nils Ferlin för mig. När vi hittade en samling av honom på i ett väntrum hos tandläkaren. Så läste pappa några dikter av Nils Ferlin för mig som jag tyckte om. Och Nils Ferlin kommer från Stockholm. Eller han är död. Och hans dikter är väldigt ofta lite sorgliga eller melankoliska. Ofta lite ironiska samtidigt. Så det här är en väldigt känd dikt av honom som heter Du har tappat ditt ord. Du har tappat ditt ord, heter den. Den går så här. Du har tappat ditt ord och din papperslapp. Du barfota barn i livet. Så sitter du åter på handlarns trapp och gråter så övergivet. Vad var det för ord? Var det långt eller kort? Var det väl eller illa skrivet? Tänk efter nu förrän vi föser dig bort, du barfota barn i livet. Japp, det var dikten Du har tappat ditt ord. Av Nils Ferlin. Du kan läsa den i slutet av videon. Och vi kan ju plocka ett ord också ur dikten att lära oss. Och det är ordet barfota. Barfota. Som betyder att man inte har skor eller strumpor på sig. Så en tolkning här kan ju vara att det är kanske fattigt barn eller ett barn som inte har det så gott ställt. Eller det kanske kan vara en mer existentiell form av att vara barfota. Att man på något sätt är lite oskyddad och lite oskyldig samtidigt. Och så har barnet tappat bort sin lapp där det står vad barnet skulle köpa. Fast samtidigt kan man ju fråga sig om det där ordet syftar på någonting mer djupare eller grundläggande. Det finns nästan en liten andlig eller religiös ton i frågan. Vad var det för ord? Var det långt eller kort? Var det väl eller illa skrivet? Men vi vet inte. Det är också en ganska typisk sak med Nils Ferlin, att han jobbar med sådana antydningar, ibland i alla fall. Så att det handlar om någonting ganska konkret och på ett sätt vardagligt. Men samtidigt känns det som att han pratar om någonting annat också. Ja, så jag hoppas att ni tyckte om den här dikten och läser den också själva. Om du har några frågor om ord jag använder eller om ord i dikten, så får du gärna skriva en kommentar. Och hoppas att alla får en fin helg. Ha det bra. Hej då.